look at you, be my sweetie, be my honey tonight. Look at you, look at you. Som ni alla förhoppningsvis vet, tog jag mitt körkort förra veckan, torsdags. Det är underbart. Jag är fri, jag kan köra vart jag vill. Och jag behöver inte tjata på mamma och pappa att köra mig till stallet varje dag. Eller stå och vänta 110 år på att få åka till stallet och pappa kolla på skidor. Egentligen, är det någon som har fattat grejer med skidor? Vem vill kolla på skidor? Det måste vara det tråkigaste man kan kolla på. Hur som helst. Det är många som har bidragit till att jag ska kunna ha kunnat lyckas med det här. Jag vill börja med att tacka mina föräldrar. För att de alltid har stått ut med mig och tvingat mig att övningsköra. Tvingat mig att plugga i den där jävla boken. Jag vill tacka mina kompisar som alltid har varit mina cheerleaders och hejat på mig och alltid trott att jag kunde klara det här. Jag vill tacka min hund, Piri, för att hon älskar att åka bil med mig. Det har givit mig så mycket inspiration. Jag vill tacka min syster, eller ja, egentligen inte, men man måste nog säga det. Jag tror att det är obligatoriskt. Jag vill tacka mina bloggläsare för att ni alltid finns där för mig. Jag vill tacka mormor och morfar. Och min trafikskola som lärt mig mycket. Men mest av allt vill jag tacka UL, bussarna i Uppland. Det finns inget som har inspirerat mig och pushat mig så mycket till att ta körkort som att stå och vänta på deras bussar när de är en halvtimme sena. I störtregn, i snöstormar, i 20 minus och 30 plus grader. Alla bussar som uteblivit, alla bussar som kört förbi mig. Jag har aldrig kunnat ta det här körkortet utan att stå där i regnet när bussen kör förbi mig och tänka, om du tar körkortet snart så kommer du inte behöva stå här i regnet nästa gång. För då kommer du kunna köra hem själv och inte förlita dig på de här bussarna som aldrig kommer. Det har peppat mig så mycket att stå och frysa arslet av mig när bussen inte har kommit. Nästa buss kommer inte. Och bussen efter det är sen. Jag behöver inte oroa mig på morgonen längre för att komma sent till skolan. För att bussarna kommer ungefär 20 minuter sent. Jag vill också tacka UL för den förskräckliga busstider. Eller förskräckliga bussar med mögliga säten där det regnar in genom taket. Och vill tacka er för att ni aldrig kommer i tid. Eller för att ni missar att köra iväg bussar. På grund av att ni är lata och dricker för mycket kaffe. Tack UL! Du har pushat mig så mycket till att ta mitt körkort så jag aldrig ska slippa boka era bussar i onödan igen. Be awesome. And eat Ben & Jerry's.